dagdrivare! Sitter där med feta bidrag och stipendier och skriver dikt med gåspenna och spelar harpa med tårna. Det är såna som ni som tynger ner det här samhället. Fattar ni det? Sök ett riktigt jobb! Skönanda som inte kan använda händerna till att gräva diken och rensa åkrar från gråsten eftersom ni ska spela fiol och piano och fagott. Fagott. Har ni sett maken till fånigt instrument? Va? Fagott! Och det sjunde inseget och person och allt vad fan de heter. Ha! Jag fattar ingenting av sånt. Och jag vill inte förstå! Hauke, vad fan är det? Ge mig en limerick istället. Det var en storvystad flicka från Skara och så vidare. Det är kultur det! Kulturhus och konserthus. Vad ska det vara bra för? Barnen i Afrika, de har fan inga kulturhus. De är glada om de får mat för dagen. Ni borde skämmas. Hör ni det? Skämmas! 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 Ni borde gå hem och sälja era instrument och diktsamlingar och färgglada clownperuker. Och ta pengarna och skänk till Rädda Barnet istället. Det är såna som ni som drar ett löjets skimmer över detta fina landskap. Denna hurtiga stad. Här har vi kämpat för att framstå som civiliserade. Och så kommer ni med vitpudade 1700-tals peruker och ska ha fin kultur. Fin kultur! Oh. Varje gång jag hör ordet kultur så osäkrar jag revolven, som Göring sa. Hämta luktsaltet, Berta. För nu är det Lars Norén på tv. Jag donar av upphetsning. Lars Norén. Han borde spärras in! Och abstrakt konst, vad fan är det? Guernica. Guernica. Det ser ut som en treåring som har målat det där. Jag vill se vad det föreställer. Konst ska vara enkelt. Musik ska vara enkelt. Man ska kunna gå i takt till musik. Marschtakt. Och dikter ska förbjudas. Och böcker som ifrågasätter och infödingsdans från Afrika. Afrika och förbjud! Rättningledet! Är vi vilda kanske? Kultur ska vara ornament. Det ska vara utsmyckning. Något vackert att vila ögonen på. Det ska vara raka linjer. Det ska vara durackord. Det ska vara begripligt. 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 Gå hem nu. Stå inte här och snylta. Hör ni? Gå hem. Och det med kulturhus, det kan ni glömma. Gå hem nu och klipp er! Och skaffa ett riktigt jobb, för fan!